Fjolesson. Fin boll mot Bärkroth. In med bollen i mitten. Och det mål! 2-1 för IFK Norrköping som i den 54:e matchminuten då ser till att ha vänt på steken här i den andra halvleken. Bärkroth in med bollen i mitten där och där dyker han ju bara upp. Kalle Holmberg och gör mål igen då för IFK Norrköping. Det har ju blivit ett par mål. Det är väl